Hejsan och välkommen till Morningstar. Vet ni, jag säger alltid vet ni. Jag är här i alla fall utanför i Småland. Och här va, om du filmar här Lennart. Ser ni den lilla stigen som håller på här? Och så är det lite markering på träden och sådär. Och så är det en ganska smal stig och sådär. Och så sa jag precis till Lennart när vi gick här att sånt här gillar jag. Jag gillar när stigen liksom är lite okänd och man vet liksom inte riktigt var man kommer. Och det är lite mysigt och sådär. Och så sa jag så här, okänd stig, okänd framtid. Alltså, så här tänker jag då. Att man har ju, när man har ju livet framför sig va? Man vet liksom inte riktigt var man kommer hamna. Kanske man inte vet vad man ska jobba med när man blir stor. Eller vilken stad man kommer bo i eller sådana här grejer. Och det är lite spännande. Och jag har gjort så här va? Att jag har lagt mitt liv i Guds händer. Och på ett sätt är det lite svårt för jag vill gärna ha kontroll på vad som kommer hända och sådär. Men när man lägger sitt liv i Guds händer, då är det ju han som har koll och kontroll, eller hur? Så det är lite han som visar en vart den här okända lilla stigen ska gå. Man vet liksom inte riktigt var man hamnar, men det är det som är väldigt spännande med att lägga sitt liv i Guds händer. Det är en liten okänd framtid, men man kan veta att det är en väldigt trygg framtid. Så det är en bra grej. Kanske du också vill göra det, att lägga ditt liv i Guds händer och säga att Gud, du bestämmer vart jag ska vara och vilken skola jag ska gå i eller vilken kompis jag ska träffa eller sådär. Att lägga sitt liv i Guds händer, det är en bra grej. Läskigt men bra. Så, det var dagens Morningstar. Vi ses imorgon. Hej då!